Hallå loka folk och välkomna till lite Pokémon Go idag. Idag står jag med lite subscribers. Hallå där. Tja. Och yes, vi befinner oss just nu i Kungsgården här i Stockholm, Sweden. Och vi tänkte köra lite Pokémon Go med lite subs. Och ja, jag säger väl inget mer än let's fucking go. Jag tänkte höra lite med mina subs här, vilken level de är i, vilket lag de har valt. Så vi börjar här. Vad är du för level? Jag är level 23 och i lag Team Mystic. Okej, det är nice, det är nice. Högre än mig. Du då? Jag är level 5 och i lag i blå. Lag blå, level 5. Det är bra start. Du då? Level 7 och Team Mystic. Team Mystic, bra där, Team Mystic. Du då? Level 22 och Team Valor. Team Mystic, jättebra. Du då? Team röd, level 21. Level 21, Team blå. Du? 15 och röd. Fan vad nice. Okej, okay, så jag är då level, vad är jag för level? 13. Och är lag Mystic, blå alltså, det bästa laget väljer. Så vi rullar vidare. Vi håller på att fånga någon sån här konstig grej här. Jag vet inte om den är bra, vi fick den på first try i alla fall. Jag screen recordar så är det lugnt. Men jag screen recordar nu så ni kan inte klaga på det. Vad den sticker, vad fan. Den rymmer, alltså nu har vi lagt, nu tar vi Great Ball. Tar lite Raspberry, det där ni träffar. Får jag inte nu, alltså då är det något joke alltså. Då är det ett fucking prank. Yes, easy. Okej, gott folk, vi ska röra oss upp hit mot Sergels Torg, tror jag, eller var det? Ja, det är det. Vi ska vara så här bra lurs här, så för som inte vet vad det är, där kan man få väldigt mycket, det är så här, kolla. Man, det är så här fokus upp här, det får man inte lurs. Det är mycket lättare att få bra grejer liksom. Vi rör oss dit helt enkelt, en jävla buss alltså. Ja, det är jävla buss, fan. 5 km seg, let's go. Alltså jag tror. Oj! Fan! Det där är bra! Det där är fan rare alltså. Ja, jag kommer lova. Charmander i närheten, kolla. Charmander. Oh, jävlar, nu kör vi! Let's fucking go! Jag filmar det fortfarande? Ja. Okej, gott folk, vi ska röra oss mot ett gym. Nu kommer ni om lite dåliga Pokémon här. Vi ska försöka ta över ett gym helt enkelt. Det är ett gult va? Ja, ett instinkt. Ja, precis. Är det någon här som är det? Någon som är instinkt? Nej, ingen är instinkt. Därför ska vi ta över det nu, så det kommer bli så jävla nice. Så nu rör vi oss mot gymmet helt enkelt. Jag hade en jättebra Pokémon här. Vad heter den? Lapras. Ja, den var här, men den försvann. Det var inte mitt fel. Så ja. Gott folk, den är tillbaks, här är den. Det är den jag snackar om, den där då. Den är väldigt rare special item, det är som på en kniv ungefär. Så vi ska försöka hitta den. Och sen ska vi ta över det gula gymmet. Men om vi får den här så blir jag jätteglad. Men hur är den? Alltså den är ju någon av de top tier Pokémons. Va? Ja, höger ska vi gå. Höger. Så yes, vi börjar närma oss gula gymmet helt enkelt. Så nu försvann den alltså. 5 km seg, let's fucking go. Nej men oj. Det där var ju inget bra, dåligt. Okej, så min polare då, Alpstig, som filmade det här, han glömde sätta på micken, så det vart inget ljud under den bästa battlen ever när vi tog över gymmet. Så det vart inget ljud. Så fan. Okej, vi tog över ett gym och vi kunde ha det, eller har de tagit över det? Nej, jag tror de failade. Hade de failat? Och det kom ju en snubbe till oss och frågade om vi tog över ett gym förut. Och då sa vi ja. Och ja, vi hade gymmet i typ 30 sekunder, sen försöker han ta över gymmet nu. Så det är en grabb som var inne i butiken där, tvärs över, som är fett lack på oss. Jättebra. Okej, nu klickar vi ett dåligt ägg. Let's fucking go. Alltså, jag har bara fått dåliga grejer. Vad fan är det där? Jävla boll. Är det nice? Det kan inte vara 2 centimeter, tror jag. Jag tror det var 2 eller 5. Eller 5 kanske. Okej, jag vet inte. Det är väl helt okej, antar jag. Helt okej. Tur att micken är på, tur att man hör allt det säger, tur att inte Alpstig bara glömde sätta på micken. Fan vad, ja, det hade varit jävligt tråkigt alltså. Fan alltså, fan. Okej, tack så mycket för att du kollade på den här videon, gott folk. Och tack till alla sub som är med. Tack. Varsågod. Ta nice. Glöm inte att tumma upp videoklippet, prenumerera på kanalen och subscriba. Så är det innan. Kanske så är det. Vi hörs, syns i nästa video.